Hej förresten. Från Kirina, jag tror jag vet vad det här är för något. Jag tror jag vet. Alltså det är inte så att jag har gjort någonting, jag sökte sommarjobb. Och så sökte jag inom vård och omsorg, det är så här barnomsorg och så äldreomsorg. Så då måste man ha så här polisens med, eller typ så här polisens godkännande eller något. Jag vet inte. Något sånt där. Jag fattar inte riktigt. Ska jag liksom... Det står så här. Om det du inte förekommer betalningsregistret medföljer inget registreringsutdrag. Och det gör det inte. No. Jag kan liksom visa här. Jag kan bara... Så. Så... Är det okej med att jobba? Så. Jag vet inte, jag kan ta med den här till farm och farfar för jag har sökt med dem. Men i alla fall, häng med på den här vloggen. Och jag låste inte. Oops. Det tror man ibland. Men det gör man inte, så nu ska jag bara kolla oss så att allt är här. Jag glömde omega 3, jag får hämta den. Så här, nu hämtar jag omega 3. Jag känner typ att jag blir lugnare av det. Så jag har tagit den idag. För jag känner att man blir lite speedad. Om man inte tar den. För mig i alla fall. Och nu när jag inte tog den idag. Då känner jag lite så här. Lite bättre. Lite speedad. Förstår ni? Jag tar bort det gruset på... Jag ska åka hem till farmor och farfar så ni får hänga med mig. Du, ska det vara det? Jag ska bara ta en raket, jag har gjort det. Halv fyra, flytta inte. Vad sa du? Flytta med halv fyra. Ja. Vart lång då idag? Imorgon går ni då? Vart du åtta till tre eller? Två. Mat. Morris, han vill gå in direkt. Ja, då får han komma. Ja. Vi var ute i 40 sekunder, sen ville han gå in. Morris, kan inte vara busy. Jag ska bara kolla som stängs. Ja, så inte kommer in också. Då var vi framme. Morris, jag tänkte om jag hörde dig, kolla den! Jag har jätteont med magen, jag tänker om jag har typ urininfektion. Typ ont här. I'm back again. Han kissade bara och sen så bara sprang han tillbaka. Ja.
Så där, nu ska jag gå och lägga mig och hoppas i alla fall att ni gör den här vloggen. Så hörs vi imorgon igen. Samma tid, samma plats. Ha det. No, I couldn't even tell.